Varmt välkomna till en ny säsong av programmet Alf svarar. Terminen här i Europaparlamentet har rivstartat. Bland annat stod du, Alf, som värd för en utställning om Raoul Wallenbergs liv och gärningar här i Europaparlamentet under din första vecka här i september. Varför var det viktigt att få den här utställningen just till Europaparlamentet? Det var hedrande att vårt kontor fick ta hand om och vara värd för den här utställningen. Raoul Wallenberg är en av Sveriges och Europas största hjältar. Och skulle inte han lyftas upp i Europaparlamentet, så var skulle han då synas och finnas? Han har fått ett eget rum här tidigare i vårt parlament. Han räddade tiotusentals åter tiotusentals judar från död och förintelse. Och han är en ledstjärna för alla oss som talar om människovärde och respekt för medmänniskor. Så jag tyckte det var väldigt självklart att den utställningen kom hit. Tack så mycket. Ja, och nu ska vi gå över till något som du skrev på din hemsida för bara några dagar sedan. Och då skrev du om det fruktansvärda terrordådet i Nairobi i Kenya. Och då hade du som rubrik på det du hade skrivit: var finns de som kan tala till rätta? Och vad menar du med det egentligen? Ja, jag tror det är lite blockerande det här att det hela tiden är på den politiska scenen som så här, det böljar av och an när man talar om hur man ska lösa förfärligt stora och komplicerade frågor. Och jag menar att här har vi då Boko Haram, vi har Al-Shabaab som det var i Kenya, vi har Al-Qaida. Det är ju ingen hemlighet, detta är ju extrema muslimska grupper. Och det är ju inte så att jag på något sätt vill göra gällande att det här med terror och ve och fasa finns inom min religion. Historiskt sett vet vi att så inte är fallet. Kristna har också burit sig åt på detta vedervärdiga sätt. Men nu är det de här grupperna. Och då tycker jag att de som har sina rötter i religiositeten bakom den här extremismen skulle höras mer ifrån scenen. Och kanske ha lättare att komma till tals än USAs president och vilka det nu än kan vara. Vi ska gå över till något annat som också har varit väldigt aktuellt, och det har varit valet i Tyskland, där ju CDU och i kanslervalet så fick ju CDU närmare 42% utav rösterna. Förebåda detta lite av hur det kan komma att se ut i kommande valrörelser i Sverige, både till Europaval och kanske till riksdagsval? Nej, jag tror att Kristdemokraterna i Sverige blir uppmuntrade av att se att världens politiskt sett starkaste dam är en kristdemokrat. Och Angela Merkel har ju aldrig någonsin stuckit under stol med att hon är kristdemokrat, utan talar om de kristna värderingarna, den kristna människosynen. Så det kan väl uppmuntra och på så sätt betyda en del. Sen om det var det du undrade, huruvida vi skulle få 40%, ja, så är väl kanske att vara lite för överoptimistisk. Men jag tror det kan påverka valet i Sverige, och jag hoppas ju innerligt att man inser att Tyskland är den nation som spelar första fiolen i Europa, och då är det ju en väldig styrka att det är en kristdemokrat. Så jag tyckte det var väldigt glädjande att se resultatet. Men hur kommer det sig att det är en sån stor skillnad? Hur kan kristdemokraterna i Tyskland locka så stora väljargrupper? Medan, ja, nu vet vi ju inte hur det kommer se ut. Men som det ser ut nu i Sverige, ja, så är det i alla fall inte de procentsatserna. Nej. Ja, det är klart att han har en förklaring är historisk. Kristdemokraterna i Tyskland startade efter andra världskriget. Tyskland och Europa låg i ruiner. Och det var inte bara materiellt i ruiner, utan det var tankemässigt, ideologiskt. Nazism, kommunism, fascism hade ödelagt Europa mentalt. Och så kom Adenauer och en del andra stronga statsmän och talade om de värderingar som vi europeer har i våra bakhuvuden. Och det handlar om idéer som vi kan kalla kristna värderingar. Och så byggdes partiet upp och folk kände att det här är någonting vi kan ty oss till och tro på. Det är i varje fall en väsentlig förklaring
Sen blev då partiet ett brett folkligt parti med radikala sociala krafter, men naturligtvis också med en del krafter som vill att allt ska vara som det alltid har varit. Imorgon inleder Kristdemokraterna rikstinget i Karlstad. Kommer du att vara där? Ja. Ja, trevligt. Vad tror du kommer vara viktigast inför Europavalet under rikstinget? Ja, jag tror det viktigaste är att vi i Sverige får klart för oss hur beroende vi är av EU, Europaparlamentet, det som händer här. Alltså svensken har ännu inte, låter kanske dystert, har ännu inte riktigt, i varje fall inte i någon kompakt uppfattning, fått klart för sig att vi tillhör EU. Utan man talar om Sverige som en cirkel och sen talar man om EU som en annan cirkel. Vi är ju Europa. Vi är ju EU. Och därför är ju valet den 25 maj oerhört viktigt. Inte enbart som en del nämner om för att det ska gå bra för oss i valet sen i september samma år. Utan därför att vi är så beroende av besluten som tas här. Hur ska vi kunna manifestera detta under rikstinget, tror du? Ja, vi ska ju vara där från vårt kontorsida och vi ska ställa upp och förklara och berätta och försöka få dem som är där att inse att det här är ett av de viktigaste valen under deras levnad. Det är ju också så att EU-parlamentet får ju mer makt nästa period. Då är inte jag här, men jag gratulerar EU-parlamentet till att ha blivit lagstiftande. När du talar nu om valet till Europaparlamentet och en eventuell efterträdare här i parlamentet så ser det ut som det är Lars Adaktusson som kommer att bli Kristdemokraternas första namn. Vad tror du om honom som Europaparlamentariker? Jag fattas bara annat än jag skulle tycka att det är en mycket bra person. Svenska folket känner honom. Han rör sig väldigt väl i utrikespolitiska och internationella kretsar. Jag har en mycket stort förtroende för honom och jag känner mig mycket trygg med vad det nu spelar för roll att Lars Adaktusson ska ut på banan i Europafrågor. Kul. Om vi tittar på själva sakfrågorna inför valet, kanske är det tidigt att göra den bedömningen nu, men vad tror du kommer att bli de stora frågorna? Ja, jag tror naturligtvis att stora partierna kommer att lyfta upp arbetslösheten. Mm. Man kommer att tala om den ekonomiska kris som mer och mer har varit. Man kommer att tala om hur Ryssland tränger på vid våra östra grannskapsländer. Sen måste det också lyftas upp betydelsen av att vi håller ihop för att bevara fred och frihet. Men för oss är det som sagt viktigt att få ut kunskap och insikt om att vi är beroende av EU. Om inte vi inser det så är vi ju helt snett och fel ute. Absolut. Ja, du har ju varit, det har ju hunnits med en session i Strasbourg sedan hösten drog igång här med omröstningar. Och då bland annat så röstades det om ett miljödirektiv, en förändring av det miljödirektivet. Och i det miljödirektivet så dök det här ordet fracking upp. Och det är ju något som du har fått väldigt många mejl ifrån och företrädesvis kan man misstänka från folk som bor runt Vättern till och med kanske, som är lite oroliga över det här med att borra efter gas. Hur ställde du dig till den här omröstningen, vad som gällde fracking? Ja, jag har ju en oerhört stor respekt för att människor är måna om Vättern. Vättern är norra Europas största friskvattenreservoar. Så vi ska vara måna och rädda om vattnet, inte enbart Vättern, men vattnet överhuvudtaget. Det är en resurs som vi inte kan leva utan. Och då är det ju så här, så fort att man hör om en sån här ny metod så reagerar många. Och jag har respekt för det. Nu fick vi ju igenom i Strasbourg här för i september att man ska ha en miljökonsekvensutredning innan man får börja bearbeta. Och detta måste vi ju se som något mycket positivt. Man får alltså inte hålla på och borra och sen, om det blir något gott resultat, då göra den här miljökonsekvensutredningen, utan man får liksom starta med den. Så det är ju ett steg åt rätt håll. Och det blev alltså majoritet för detta i Strasbourg. Så jag tycker man kan känna sig någorlunda lugn, för att inte säga helt lugn. Det är ju också så att vi måste ju ta tillvara
en hel del av det som jorden erbjuder oss. Det har vi gjort med olja och det gör vi med gas. Sen ska metoderna vara riktiga och rimliga. Och det finns också, inte så långt ifrån där jag bor, ädla metaller som vi verkligen behöver för fortsatt industriell utveckling. Tackar vi dig, Alf Svensson, för kloka svar. Och vi tackar er alla för att ni har skickat in frågor till oss. Fortsätt gärna göra det via vår e-postadress alf.svensson@ep.europa.eu och följ gärna vårt arbete via Twitter och Facebook. Tack så mycket!